4.34 eller 4.44 står här. Ska vi titta. Rutan fortfarande. Ska vi A där. 30 centimeter. Skulle omvandla den till meter. Som jag kan kanske skriva här. Vi hade kilogram där. Vi hade hektogram. Och sen det finns ingen, så hade vi meter, decimeter, centimeter och sen millimeter. Millimeter. Så om man tittar på centimeter då, till meter. Och så centimeter till meter. Det är två steg till vänster. Förlåt, till vänster. Då måste vi dividera den med 100. Därför det är två steg. Så har vi 0,3. Så i rutan skulle det stå 0,3 meter. B. 20 millimeter. Skulle omvandla den till centimeter. Så millimeter till centimeter, det går upp. Eller även till vänster. Så blir det division igen med 10. Därför är det bara ett steg. Så har vi 2. Så den skulle stå här i rutan är 2. Det är 2 centimeter. Och C. Vad har vi där? 5000 meter. Skulle göra den till kilometer. Okej, så meter. 1, 2, 3 till kilometer. Varför pratade jag om gram? Det var konstigt, va? Gram först och sen. Ja, förlåt mig. Men i alla fall, kilometer där. Det finns ingen där, så, men vi har tre steg dit också. Kilometer betyder 1000 gånger större. Så jag måste dividera 5000. Det var mitt fel där. När jag har skrivit kilogram där. Då får vi 5. Så 5000 meter är 5 kilometer. Är det någon som kom? Nu ska vi titta på D nu. D. 700 millimeter är det. Till meter. Så millimeter till meter. Millimeter betyder att det är en liten enhet och det är 1000 delar mindre än 3000 gånger mindre än meter. Så vi ska dividera 700 millimeter med 1000. 1, 2, 3. Så har vi 0,7 meter. Så i rutan skulle det stå 0,7 meter.